Andreas, den första tävlingsmatchen är avverkad. Ni vann mot Lunds BK med 2-1. Hur beskriver du matchen nu en vecka senare? Vad ska jag säga? En bra första halvlek och en absolut sämre andra halvlek. Det viktiga är väl att vi vinner. Mycket mer än så var det väl inte egentligen. Redan efter 11 minuter så gör du säsongens första mål. Beskriv målet. Ja, där hinner vinna bollen på mittplan och spela fram till Astrid som lägger fram den fin till mig. Så det var bara att sätta dit den egentligen. Enkelt mål. Du gör det i en andra säsong i Torn. Du kanske fick en drömöppning med mål redan efter 11 minuter. Vad säger du själv? Ja, det känns alltid bra att göra mål i första matchen. Men nu får det vara glömt. Nu är det ny match imorgon och då gäller det att lägga energi där. Imorgon väntar Gabisdal här på hemmaplan. Hur mycket vet ni om dem sen innan? Egentligen ingenting, om man ska vara helt ärliga. Känns som en klubb som är ganska lika oss. Avancerat i seriesystemet snabbt, precis som vi. Men det verkar vara ett spelande lag och ganska fysiskt också, så det blir nog en tuff match. Jag förlorar mot Oskarshamn med 2-1 första matchen. Har du sett något från den matchen? Jag har sett cirka en halvlek. Och det ser bra ut, högt tempo, högre tempo än i vår match i alla fall. Så det lär nog smälla imorgon. Vad kommer att bli den avgörande faktorn på planerna? Jag tror det blir någon som vågar vinna, skulle jag säga. Och hur slutar matchen? Ja, resultat vågar jag inte tippa, men Torn vinner i alla fall. Jag gör det alltid.